Efter det här året kan vi alla behöva några skratt. Jag har samlat årets godbitar bara till dig. Nej, det är så här som man skulle lägga på Netas nyårskarameller. Ja. Jag tog med en spetterkaka till dig. Börja året med en riktig skrattfest tillsammans med mig och mina gäster. Är det något fel håll? Agnetas nyårskarameller. Nyårsdagen på TV4 Play och TV4.